Vad är respekt? Respekt är allt från artighet till att en annan människa känner sig sedd, förstådd och tagen på allvar. Det är en självklarhet att varje människa är sin egen person och att ingen annan har någon rättighet till den andres privatliv. Den andres personliga integritet måste alltid respekteras. Varför är respekt så viktigt? Att visa respekt för en annan människas privata sfär och personliga integritet är av största vikt i omsorgsarbete. Den äldre kan känna att han eller hon står i beroendeställning till dig och dina kollegor. Genom att du respekterar den äldres privatliv och integritet kan du öka känslan hos den äldre att ha rätt att bestämma själv i sitt liv, sitt hem eller hur han eller hon vill leva med stöd av dig. Vad säger socialtjänstlagen? Av första kapitlet, första paragrafen, tredje stycket i socialtjänstlagen framgår det att verksamheten ska bygga på respekt för människors självbestämmande och integritet. Vad säger Socialstyrelsens allmänna råd? Klicka på rubrikerna till vänster för att ta reda på vad Socialstyrelsens allmänna råd säger om privatliv och personlig integritet. Den nämnd som har ansvar för verksamhet inom socialtjänsten eller den som yrkesmässigt bedriver enskild verksamhet bör beakta följande aspekter för att se till att äldre personers privatliv och integritet respekteras. Personalen värnar om att den äldre personen får leva sitt liv i enlighet med sin personlighet och identitet. Personalen respekterar att den äldre personens bostad är dennes hem, till exempel genom att det finns en överenskommelse om hur besök i hemmet ska gå till. Personalen arbetar på ett sätt som säkerställer att den äldre personen själv får bestämma om den kroppsliga omsorgen, till exempel av- och påklädning och toalettbesök. Personalen visar diskretion i omsorgssituationer. Hur skapar man en respektfull relation? När behovet av stöd och hjälp från äldreomsorgen uppstår hos en äldre person får han eller hon eller dennes närstående svara på många frågor. Frågorna ställs för att den äldre ska få rätt insatser och för att kunna stödja den äldre på bästa sätt. Hur visar man respekt? Här följer några frågeställningar om vad det kan vara att visa respekt för en äldre persons integritet. Klicka på frågorna och fundera. Hur förhindrar du att en äldre person kan känna sig tvingad att svara på dina frågor? Det kan vara lättare att tala om vad den äldre vill genom att börja med öppna frågor. Vill du berätta något om hur du vill ha det? Tänk igenom vad du frågar om. Är frågan viktig? Är den respektfylld? Varför vill du ha svar på din fråga? Du kan också be om tillåtelse att ställa frågor. Går det bra om vi pratar om? Vad kan det innebära att verkligen respektera en människas privatliv och personliga integritet? Vad som kännetecknar en människas privatliv kan skilja sig åt mellan individer. Det är viktigt att försöka förstå vad den människa du möter vill visa av sig själv. Fundera på vad du skulle vilja behålla för dig själv och vad du skulle låta andra ta del av. Försök sedan förstå hur den äldre personen tänker. Kan arbetssätt i form av rutiner vara integritetskränkande? Fundera på i vilka situationer du själv kan känna att ditt arbetssätt kan vara integritetskränkande. Fundera också på om du kan förändra något för att undvika att kränka någons integritet. Vad kan du och dina kollegor tillsammans förändra? Du och en kollega kan komma överens om att granska varandras arbetssätt för att få synpunkter på om integriteten inte alltid respekteras.
Att visa respekt är ett gott bemötande. Det kan vara viktigt att ställa frågor till den äldre personen och dennes närstående. Då får du kunskap om hur den äldre haft det tidigare i sitt liv. Samtidigt är det viktigt att du tänker på att den äldre personen kan skaffa sig nya vanor och intressen. Ett möte där den äldre känner sig respekterad förutsätter att du som personal visar att du lyssnar och är intresserad. Det är viktigt att det blir ett ömsesidigt möte. Du behöver också vara medveten om att du och dina kollegor inte har någon självklar rätt att veta allt om den äldre personen eller ta del av all dokumentation som finns. Sammanfattning. Att visa respekt är ett gott bemötande. Och respekt hänger också ihop med de andra värdeorden. Om du respekterar den äldre påverkas också självbestämmande, trygghet, meningsfullhet och sammanhang, individanpassning och delaktighet, insatser av god kvalitet, gott bemötande.